Hallå, hallå! En sak som vi absolut inte ska glömma när vi håller på med en WordPress-sida är comments. Och comments i form av spam är det jag tänker på. När du sätter upp en blogg, en WordPress-blogg, så som standard så får vem som helst skriva en kommentar. Och om vi tänker på det så låter det ju jättetrevligt och rosa moln och allt annat fluffigt och rosa. Vi tänker oss en kommentar i form av en släkting eller en kompis som skriver något insiktsfullt till en post som vi har gjort. Det där händer ungefär en gång på miljonen. De andra gångerna är det en spambot någonstans som automatiskt är instruerad att leta upp WordPress-sajter och bombardera dem med spam, oftast rörande märkliga piller som man kan köpa för det ena och det andra. Sånt där vill jag inte ha. Jag vill inte ha spambottar som tar över min blogg. Det ser väldigt, väldigt, väldigt fult ut på webbsidan. Och när man har hand om en webbsida så fylls databasen fullständigt till bristningsgränsen av dessa spam. Vi vill inte ha spam. I hate spam. Vi ska med några enkla medel fixa till så att våran WordPress-sajt inte får några spam. Jag kan nästan garantera att det här kommer att nästan nolla ut spammen. Det ihop med att uppdatera saker och ting såklart. Men vi sätter igång. Okej, det är några små saker som vi ska göra. Här är min sajt. Jag tar och går in i dashboarden. Och börjar med det absolut effektivaste och enklaste. Under settings och discussion. Där ser jag till att rutan user must be registered and logged in to comment. Den rutan gör underverk. Den gör att bara folk som har ett konto kan skicka in kommentarer på den här sidan. Den där tar bort effektivt alla kommentarer som inte är riktiga användare så att säga. I utvecklingsmiljön på webbkursservern exempelvis räcker det att klicka i den här rutan. Man måste vara inloggad för att kunna kommentera. Den där löser alla problem. Klicka i den rutan. Gå gärna igenom här och kolla vad är det för saker som jag behöver ha. Och tänk nu att ni gör det här i en kursmiljö. Så det som ni fyller i här, det gäller liksom för utvecklingen av sajten. Det är inte det som händer liksom när du driver ditt egna bolag. Liksom. Det här är för utvecklingen av sajten. Och då vill du definitivt ha den här ikluckad. Så klicka i den. Och gå ner och säg save changes. Jättebra. Du har nu tagit bort nästan allt vad spam heter. Men om du kör en sida som du kanske gör senare i livet. Och tjänar pengar på den så att säga. Då vill vi ha möjligheten att folk ska kunna skriva kommentarer. Det finns såklart plugin som löser det där. Jag tänkte vi tar och börjar med det bästa pluginet. Akismet. Vi vill köra Akismet anti-spam på den här sidan. Akismet tar och du behöver en API-nyckel. Det ska vi fixa med en liten stund. Och sen så med hjälp av Akismet så kan du helt sonika. Ja, det som händer är att du har en nyckel som du matar in här. Den nyckeln ska vi fixa alldeles strax. Och sen så kan du använda den nyckeln på alla sajter du kör. Det spelar ingen roll. Och sen det som händer är att Akismet ligger och kollar saker som har skrivits in som kommentarer. Och sopar och städar jätte effektivt. Men vi behöver en API-nyckel. Den fixar vi genom att klicka på Setup your Akismet account. Där. Vi vill aktivera Akismet. Vi behöver ett WordPress-konto. Vi tar väl och fixar den. Skriver in e-postadress. Så där, ett användarnamn. Användarnamnet Krille får det bli. Vi behöver ett lösenord. Jag använder ett starkt lösenord här. 21 tecken långt, jättebra.
och klistrar in det där lösenordet. Jag har en lösenordsgenererat. Användarnamnet finns redan. Är det du? Ja, det är det faktiskt. Jag har Akismet sedan länge. Vi skriver in ett annat användarnamn. Christian. Och det finns också. Christian Olsson finns också. Christian Olsson 1, 2, 3, 4, 5, 6 då. Det borde inte finnas. Nej, vad bra. Det fanns inte det. Sådär. Här har vi e-postadress och användarnamn. Jättekonstigt. Och ett lösenord. Jättebra. Vi skapar kontot. Vi kommer nu in på om vi vill ha Enterprise-versionen, plusversionen eller Name Your Price-versionen. Vi vill ha den här Get Personal-versionen eftersom det här är för skolarbete. Nu får vi välja hur mycket vi vill betala helt enkelt. Vi kan betala jättemycket eller vi kan betala noll. Låt oss säga noll. Jag vet att det är lite formulär som man behöver fylla i, men det kommer definitivt att löna sig. Och det är på webbkursservern som vi vill ha det här. Så jag skriver in att det är på webbkursservern. Och jag verifierar att jag inte har några ads. Jag ska inte sälja någonting. Och jag ska inte heller promota något företag på min sajt. Det här är en utvecklarsajt. Helt andra spelregler såklart när vi tjänar pengar på våran sajt. Continue with personal. Någonting stod det där. Glömt vad det stod. Sådär. Väntar ett litet ögonblick och vi har fått oss en API-nyckel. Trycker på den stora blåa knappen. Sådär. Vi hoppade tillbaka till våran sida automagiskt och kom in och fick våran nyckel ifylld. Den här nyckeln, den är jättebra att ha, så kopiera gärna den där nyckeln. Och spara den någonstans, för den där nyckeln den kan du använda från idag och resten av livet för att kunna se till att din sajt inte får spam. Save changes. Och vi är klara. Nu om vi tittar under plugins så ser vi att Akismet är aktiverat och på det här sättet så kan vi då effektivt skjuta ner spamkommentarer. Jag tänkte visa ett sätt till som vi kan använda för att skjuta ner spamkommentarer. Det är ett annat plugin. Så vi tar och söker. Det finns ju plugins till allt möjligt. Söker på CAPTCHA och kommer fram till exempelvis, här finns massvis med olika CAPTCHA. Den här, Math CAPTCHA, den är jätteenkel och jättebra. Ska visa hur den funkar. Jag tycker den där är jättefin faktiskt. Vi installerar Math CAPTCHA och aktiverar Math CAPTCHA. Du måste inte ha Math CAPTCHA såklart för att kunna använda dig av Akismet eller sådär. Det är två olika saker. De skyddar mot olika saker helt enkelt. Akismet vill du alltid ha aktiverad och vi lägger nu på även Math CAPTCHA. Math CAPTCHA är installerat och vi kan välja. Man ska lösa ett litet matteproblem nämligen. Och det är matteproblem av digniteten 3 plus 7 eller 2 plus 3 eller någonting sånt där. Vi kan välja om vi vill ha plus, minus. Vi kan lägga på multiplikation och division om vi vill, men vi måste inte göra det så hemskt krångligt. Så där, om vi vill så kan vi ändra saker och ting här såklart. Vi kan ändra CAPTCHA-tiden, det är hur många sekunder man har på sig att skriva in svaret. 300, ja det kanske är mycket, man skulle kunna minska det där också. En ruta som vi vill klicka i är den där. Block direct access to vpcommentspost.php så att man inte direkt kan gå in och skriva saker utan att komma förbi den här helt enkelt. Save changes. Nu ska vi se vad vi har gjort här för någonting. Jag tar och loggar ut mig. Och surfar till sidan. Så här ser den ut. Här har vi en liten post och den här vill jag skicka ett spam på. Jag bara skojar. Riktig kommentar. Så jag säger leave comment. Jag måste vara logga in för att posta. Ja, vi kan
Vi kan deaktivera den där så länge. Tar och deaktiverar bara för tillfället. Deaktiverar den här att man måste vara inloggad för att kommentera. Ta bort den så länge här. För nu ska jag testa ett annat plugin. Loggar ut mig därifrån och surfar tillbaka till kurssajten. Nu vill jag lämna en kommentar. Trevlig post. Köp piller. Sådär. Jag behöver skriva in mitt namn för att kunna skicka en kommentar. Och jag behöver inte fylla i webbsajten, men så. Här har vi då min math captcha. 32 minus någonting är 24. Schum, tänk. 53. 32 minus 53 blir 24. Posta kommentaren. Nej, det stämde inte. Vi hoppar tillbaka. Och så får vi testa en gång till. 32 minus, ska visa på 8. 32 minus 28. Är 32 minus 8 är 4. Så vi postar det där. Bra! Och vi har då ställt in att kommentaren väntar på moderation. Men vi kan då se vad vi är för någonting. Om vi kikar på den här. Så första gången som man skriver en kommentar så hålls den här kommentaren. Och som administratör av den här bloggen så kan jag då gå in och kika och se att vi har en ny kommentar här. Och då ser jag att det här är Christian som via den här IP-adressen och dittan och dattan har skrivit en post trevligt, köp piller. Och det där låter ju som en bra kommentar så den trycker jag approve på. Kan du hoppa tillbaka till sidan och ser att den här posten har en kommentar. Och tittar vi på den kommentaren så dyker kommentaren upp där. Så, på det här sättet så kan vi då effektivt begränsa spam. Så på det sättet så gör vi oss våran Akismet-nyckel och den är turboeffektiv. Och sen så kan vi då se över inställningarna vi har under settings och discussions och slå på det vi måste ha för just utvecklingen av sidan. En helt andra regler blir det ju såklart när vi driver sidan så att säga på riktigt. Men än så länge när vi utvecklar sidan så är det helt andra spelregler som gäller. Då vill vi inte ha in ryska bottar eller bottar från något annat land heller faktiskt. Så först och främst Akismet. Kolla över settings. Och sen så kan vi då lägga på något enkelt captcha-plugin som gör att vi kan begränsa spam. Så, på det sättet så kan vi då stoppa, skulle jag vilja säga, spam på våran blogg. Och det vill vi absolut göra. Spam är av ondo och det vill vi inte ha. Vi vill ha bra kommentarer från människor och inte från datorprogram. Tack för mig! Hej på er!